Chabban är där och det är bra! Chabban! Han tar den! Han räddar den! Oh, jag trodde det var mål. Det ser ut som att han är borta, men han räddar den. Han grejer den på mållinjen. Källström. Chippen. Willemsson drar iväg. Ja, det är två mot en! Han har Allbäck där. Willemsson är mot Allbäck. Sätter in den mot Allbäck. Och Allbäck lurar och sen sätter Allbäck. Det är inte klart! Det är mål! Vilket mål!